Nu är EU i farten med att öka sin makt igen och den här gången handlar det om Storebro ser dig” EU-kommissionen vill införa automatisk massövervakning av all elektronisk kommunikation för alla människor Den för så heliga brevhemligheten ska alltså brytas i megaskala Jag heter Per Ström och är oberoende dissident Jag har tidigare jobbat väldigt mycket för personlig integritet med opinionsbildning i tidningar, radio och TV Jag skrev böcker och skrifter, som den här till exempel och fick Advokatsamfundets journalistpris för mitt informationsarbete om det digitala samhällets hot mot människors integritet Jag satt också med i regeringens IT-råd som integritetsspecialist EU-förslaget kallas Chat Control och tanken är att all digital kommunikation ska läsas alternativt avlyssnas av maskiner. E-mail, SMS, chattar, Messenger, Whatsapp och internetbaserade telefonsamtal till exempel. Bilder och filmer som vi förvarar i våra molntjänster ska också gås igenom. Ingen kommer undan. Även krypterade meddelanden ska öppnas eftersom tjänsterna ska tvingas avkryptera meddelandena åt EU Politiskt ansvarig för Chat Control är ingen mindre än svensken Ylva Johansson Hon är EU-kommissionär med ansvar för inrikesfrågor. Ulva Ylva började sin politiska karriär inom kommunisterna men gick sedan över till socialdemokraterna och har haft flera ministerposter i Sveriges regering Syftet med EUs övervakning är att bekämpa barnpornografi och sexuellt utnyttjande av barn Det är naturligtvis ett vällovligt syfte Men ett gott samhälle bygger inte bara på brottsbekämpning till varje pris med alla tänkbara metoder Det finns annat att balansera mot Vi har rätt till vår brevhemlighet och vår personliga integritet så länge vi inte är misstänkta för något grovt brott man får inte övervaka hela folket hela tiden Det slog EU-domstolen också fast i samband med att den upphävde EUs datalagringsdirektiv Vi är inte undersåtar, vi är faktiskt ägare till de stater vi är medborgare i och ytterst äger vi även EU Vi är EU-topparnas uppdragsgivare, eller deras chefer om man så vill, det ska de inte glömma Ifall du har lust att stödja min kanal ekonomiskt är det mycket uppskattat Då har jag möjlighet att fortsätta göra filmer och du stödjer kampen mot politisk dårskap Ditt stöd betyder mycket för mig Många experter kritiserar också Chat Control som ineffektivt och eller farligt Det kommer att bli väldigt många falsklarm som tar resurser för polisen att gå igenom och en del verkliga fall av brott kommer att missas Så här skriver Jan Jonsson, VD för företaget Mullvad VPN i en debattartikel i Svenska Dagbladet Jag citerar Den här typen av AI-system är mycket trubbiga och kommer att filtrera fram familjers semesterbilder från stranden, videosamtal med nätläkare, intima SMS mellan partners och konversationer från datingappar. Det riskerar dels att dränka polisen i sorteringsarbete och ta resurser från att jaga dem som skapar den här typen av material Dels finns det en uppenbar risk att människors mest intima, helt lagliga, bilder hamnar i fel händer” Slut, Mycket riktigt, jag läste att i USA hade en pappa en skräckupplevelse på grund av polisens digitala övervakning Det började med en sjukdom att könsorganet på hans lilla son svullnade upp och eftersom det var Covid kunde han inte besöka läkaren utan skickade en bild Snart stormade in poliser i hans hus och de tog både honom och datorn och allt annat digitalt Pappan blev friad till sist, men det var en fasansfull upplevelse för honom Det tyska barnskyddsförbundet kallar Chat Control för oproportionerligt och ineffektivt de vädjar till politikerna att istället satsa resurser på utredning av brottmål mot barn, ökad polisiär närvaro på nätet och bättre möjligheter för offer och allmänhet att anmäla brott. Jag vet att en del invänder mot mitt resonemang om personlig integritet med argumentet att ”den som har rent mjöl i påsen har inget att dölja”. Jag menar att det är ett auktoritärt och människofientligt resonemang. Jag vill vända på det, alla människor har sånt som man vill behålla för sig själv, det är naturligt och självklart och en del av att vara människa och det ska vi inte behöva argumentera för Avlyssning i olika former är förstås nödvändig ibland, men den ska bara göras när det finns en konkret brottsmisstanke mot en viss människa Det var tills ganska nyligen en självklar princip nu kanske någon tänker att det gör väl inget om maskiner, programvaror, går igenom vår kommunikation, bara det inte hamnar i händerna på människor Då ska man tänka på risken för läckor som är stor I princip kan man säga att alla databaser läcker, även sådana som man tror är de allra mest skyddade Jag vill också varna för ändamålsglidning med det menas att det ursprungliga syftet för en viss form av övervakning vanligen breddas efter ett tag Så här skrev Katarina Stensson, som är partiledare för Piratpartiet, i en debattartikel i Svenska Dagbladet och jag citerar När automatiserad övervakning av all privat kommunikation väl är i bruk är det inte svårt att föreställa sig att politiker i framtiden kommer att vilja söka efter politiskt oliktänkande eller människor som man klassar som hot Detta är ett auktoritärt verktyg som platsar i en polisstat, inte i en demokrati” Slutsitat. En allvarlig bieffekt av att ge EU nycklar till att bryta krypteringen för olika digitala tjänster är också att det ökar risken för att nycklar kommer på drift Risken ökar därför för att obehöriga generellt kommer åt människors kommunikation Österrike säger nej till chat control i EUs ministerråd och det mesta tyder på att Tyskland också kommer att säga nej Det meddelar 50 juli-stiftelsen som jobbar för frihet på internet och som jag har hämtat en del information från Men det räcker inte för att stoppa förslaget Hur ställer sig då den svenska regeringen? Det vet vi inte enligt 50 juli-stiftelsen Enligt dem går det inte att få fram något besked från regeringen Inför valet i höstas skickade internetoperatören Bahnhof ut en enkät till Sveriges åtta riksdagspartier och frågade hur de ställer sig till Chat Control De svarade enligt följande Vänsterpartiet har inte tagit ställning men är försiktigt tveksamma till det liggande förslaget och samtidigt positiva till dess uppgivna syfte Miljöpartiet, citat, kommer att analysera förslagen i sin helhet innan vi fattar beslut, slut Socialdemokraterna verkar positivt inställda till chat control men har inte tagit slutlig ställning Centerpartiet är skeptiskt till förslaget men sympatiserar med syftet Liberalerna svarade inte på Bahnhofs enkät men 5 juli-stiftelsen frågade i en valstuga partiets nya partisekreterare Gulan Avsi och då svarade hon att det behövs övervakning och hon ville hellre tala om gängen Moderaterna anser att förslaget behöver granskas i detalj Kristdemokraterna är för Chat Control Sverigedemokraterna har inte tagit ställning och de tycks förstå både kritiken och syftet så här skriver Katarina Stensson från Piratpartiet om Chat Control, och jag citerar Istället för att hjälpa underminerar lagen grunden för vårt demokratiska samhälle När människor inte kan kommunicera privat förlorar bland annat journalister, människorättsaktivister, läkare, psykologer och jurister möjligheten att skydda sina källor och klienter Särskilt utsatta personer kan inte skydda sig från våldsutövare eller söka hjälp. Visselblåsare kan inte synliggöra missförhållanden och korruption. Vanliga medborgare kan inte kommunicera i förtroende med varandra.” Och så här uttrycker sig FNs High Commissioner för mänskliga rättigheter, österrikaren Volker Tyrk, om chat control. Jag citerar. Vid generell skanning av kommunikationer kan man inte undvika ett stort antal falska positiva, även om noggrannheten är hög och därmed blir många oskyldiga människor utpekade. Mot bakgrunden av möjlighet för sådana följder kommer urskillningslös övervakning sannolikt att ha en stor nedkylande effekt på det fria ordet. Människor kommer att begränsa sätten de kommunicerar med andra på och tillämpa självcensur” Slutsitat. Som sagt, om du har lust att stödja kanalen ekonomiskt är det mycket uppskattat Ha det gott, vi ses i rutan! Kampen går vidare, nu fan räcker det!